med Jörgen Krut och Rickard Norsan och de två medaljörerna från Seoul OS 88, George Scott och Lasse Myhrberg möts i en KF-fight. Nu är vi igång med den första ronden. Det är alltså Direcci med de röda handskarna. Och det är 5x3 minuter som gäller här. Det ser ni att det står i rond 1-5 är vi inne i. Ett sår redan i inledningen hos El Hadji. Men det sitter under ögat. Betydligt värre om det hade svetat över ögat och hade runnit ner ögat. Men det är ett djupt sår. Och det är en mycket olycklig start för El Hadji. De kan absolut inte. Alltså. Läkaren ska titta på det, men de kan ju inte stoppa det. Det vore väl det. Kan de naturligtvis. Den tävlarens säkerhet måste gå först. Det är ett väldigt djupt sår. Men det sitter på ett bra ställe. Det rinner inte ner i ögat. Ge honom chansen att fortsätta. Annars är det ett antiklimax som heter duga. Jättealvarligt som ska kunna hända när det sitter under ögat. Det går inte, det kan inte slitas sönder. Men kan ni kliva ut i ringen allihopa ni som inte ska vara inne i ringen? Tre man ska vara inne i ringen. El Hadji, Direcci och ringdomaren. Det rinner ju inte nu ner heller. Ja, det är den där vänstersparken från Direcci som skadar El Hadji. Skulle det ta slut här så ska ju då det sluta med seger på teknisk knockout. Förmodligen Direcci. Det här är mycket olycksaligt för alla inblandade. För publiken, för ni som tittar på TV runt om i Europa och inte minst för båda de tävlande. Det måste kännas hemskt för men nu beter de sig som om det är klart att det skulle vara över. Domaren har ingen som helst kondus här. Han måste ju för 17 ta tag i det här och visa att det är han som bestämmer. Okej, han kan ju inte gå emot läkaren, visst, det säger jag inte att han ska göra. Men han ska definitivt säga åt samtliga sekunder att hålla käften. För annars så blir det en hetsk stämning. De ska inte få stå där och diskutera, utan det är ju han. Som ska ta beslut efter samråd med läkaren. Men han ska absolut kunna fortsätta här.
med en spark, så att det ska absolut inte bli en no contest, alltså ingen segrare. Ja, det är över. Den matchen som är ensam mer intressant än alla övriga matcher tillsammans tar slut efter bara några sekunder. Shahidullah El-Hadji blir träffad av en spark så att han spricker under ögat. The decision of the referee is a no contest. So therefore, Murat Direkci will keep his title and stays the world champion in the 70 kilograms max. En no contest, och det ska det absolut inte kunna bli när det är en helt legitim spark. Så